Två av de 11 kvinnor som jag ska gestalta här ikväll giftes aldrig. Två växte upp på bordeller och två blev våldtagna. Allt som allt så hade de här 11 kvinnorna 31 äkta män och 5 barn, varav Jordi Garland hade 3. De sjöng om mannen de längtade efter, män som de älskat men förlorat. I Bessie Smiths liv fanns det framförallt 3 män, bland många, många andra. Den första var Earl Love. Hon ville aldrig tala om honom. Den andra var Jack G, en före detta nattvakt som sedermera blev hennes manager därför att han ville komma åt hennes pengar. Den sista var Richard Daddy Morgan, en av de värsta spritlangarna i Philadelphia under förbudstiden. Han var hos henne när hon dog. Oh, Daddy, look what you doing, look what you doing. Oh, Daddy, you and your fooling, think what you losing. All the little love I gave you, it's going to make me feel so awfully blue. When you miss me and long to kiss me, you're going to call the day you ever quit me. Oh, Daddy, think when you're all alone, you get so lonely then, wait and see. But there will be some other making love to me. Then, Daddy, Daddy, you won't have no mom at all. Bessie växte upp i Tannery Flats, en fattig stadsdel i Chattanooga, Tennessee. 1912, när Bessie var 18 år gammal, så går hon med Moses Stokes turnerande sällskap och börjar nu ett kringflackande liv. En turné kunde innebära 10 föreställningar om dagen, 7 dagar i veckan. Showbusiness blir hennes liv och hon utvecklas till en stor scenpersonlighet. The Queen of the Blues. Ja, jag vaknar i morse och huvudet ånar som fan. Ja, jag vaknar i morse och huvudet ånar som fan. För i min säng fanns inte han och huvudet med stor, stark kropp. Hon älskade roligt och kände till varenda lönkrog. Hon drack massor av hembränt och omgav sig ständigt med nya människor. Och knulla, det kunde hon, med både män och kvinnor. Hon älskade att slänga fram en 100-dollarsedel på någon lönkrog. Ge alla varsin drink! Släpp inte in någon! Och för Guds skull, släpp inte ut någon! Systrar och bröder, du har pratat skit bakom ryggen på folk. Och nu vill jag reda på vem som har gjort det, systrar och bröder. Det är synd och skam, it's a shame. Och nu vill jag reda på vem som har pratat skit om mig. Have you ever seen a church begin to rock? Are the sun known? Diakon preaching,
to his flock. Have you ever seen old Satan on the run? Then follow me and see us how it's done. And have you ever heard a sermon stare your soul? Make a grave, the river yawning as you go. Have you ever felt as though you like to shout? Then come on and let the feelings out for Lordy. Just see those sisters groaning and hear those brothers moaning. Repenting and atoning, on by the day. Then talking to the spirit. Just you like to see it here. They sinful and they vary, on by the day. When the congregation starts to sing, nothing in this world don't mean a thing. Oh, jag har ju glömt att presentera mina små bröder, Christer, Vippa och Bly. Yeah. Olle Steinholz på bass. P.O. Hafen på trummor. Bessies storhetstid var 1923. Skivindustrin då dominerades av de vita, men nu insåg man hur lönsamt det var att investera i svart talang. Bessie framställs på affischen som den högst betalda icke-vita stjärnan i världen. Oh, Larry, hallelujah, make me feel so peculiar. The devil can I rule, yeah. I april i år skulle Bessie ha fyllt 92, men hon dog mitt i en sensationell comeback. Hon dog vid 43 års ålder av blodförlust efter en bilolycka. Därför att sjukhuset hon kom till vägrade att ta emot svarta. Och det var 10 mil till de svartas sjukhus i Memphis. Hon förblödde på vägen dit. It's a crying shame, but no death. Nobody knows you when you're down and out. When you're down and out. Det kom 7000 sörjande till hennes begravning. Och man hade samlat ihop pengar till en gravsten åt Bessie. Och man gav dem till hennes före detta man, den före detta nattvakten. Han grät bittert under begravningen. Sen stack han med pengarna. Bluesens drottning var ett minneblott. Han levde liv, men inget fick jag. Sorg och smärta varje dag. Ingen vill se min tragedi. Ingen kan visa sympati. Oh me, oh my. Jag undrar vad mitt öde ska bli. Oh me, oh my. Jag orkar inte stå, har inga tårar.
men det är för sent och glömma nu. Oh me, oh my. Jag undrar vad mitt öde ska bli. Oh me, oh my. Jag undrar hur mitt slut ska bli. Oh me, oh my. När man inte orkar mer. Oh me, oh my. När man inget ger. Och det var inget skämt. Och det var inget skämt. Fish gotta swim, birds gotta fly. I gotta love one man till I die. Can't tell loving that man of mine. Tell me he's lazy, tell me he's slow, tell me I'm crazy, maybe I know. Can't tell loving that man of mine. Denna röst som sjöng, denna röst var guldvärd inom showbusiness och tillhörde Helen Mogen. Hon kallades en vulgär näktergal. Som liten flicka som hon blind i över 2 års tid. Och när hon var 14 år så började hon arbeta på en kexfabrik och sen på en godisfabrik. Många år senare när man frågade henne vad som var hemligheten med hennes framgångar så svarade hon hunger. Hon vann en skönhetstävlan och for till New York. Fick jobb på en nattklubb som sångerska. I George White-skandalen 1925 så blir hon stand-in för stjärnan. Stjärnan blir sjuk på premiären och Helen får hoppa in och blir själv en stjärna. Varje kväll efter föreställningen så ger hon sig iväg till skumma, rökiga nattklubbar där hon sitter och sjunger på pianot. Nattklubbarna uppkallas till och med efter henne. Hon får göra Julie i teaterbåten för Florence Ziegfeld och sjöng den sång som Jerome Kern skrev speciellt till henne. Han är min bild, en vanlig enkel man. Han är ju ingenting som jag kan skryta med. Men sitta nära den jag har kär, så var och så mjuk som han är. Jag säger dig något snille i dig som jag hör till. Jag är kär för han är. Jag är just det för han är.
hade en kvinnas mjukt rundade skuldror och ett litet, litet flickansikte. Och hennes ögon. Gud, vad det behövdes mycket sprit för att behålla oskulden i de ögonen. Ibland känns det som jag sprängt sönder inombords, sa hon. Hon var oerhört generös. Hon gav bort nästan allt vad hon ägde. Hon dog i Chicago 1941, lika gammal som seklet. Ensamma långa kvällar, jag gör ingenting. Tänker bara på allt som jag saknar nu utan dig. Drömmer att du är hos mig, jag ser dig som prins i min saga. Sen när jag vaknar finns du där ej. Är det någon mening med liv utan dig? Varför bli född? Att blott existera. Ingenting få, ingenting ge mera. Varför är hoppet ännu så starkt inom mig? Vad kan jag tro? Vet du så säg. Varför vill jag blott dig tillhöra? Varför min gråt du vill ej höra? Jag är väl dum men klandra mig. Varför bli född? Att älska innan Helen Mogen dog så föddes det ett barn i Minnesota som skulle komma att överta Helens stil och förvandla den till något beständigt inom branschen. Frances Gumm. Frances Gumm var 2 år gammal när hon första gången stod på scen. Men det var när hon var 9 som George Jessel får syn på den här lilla barnungen när hon satt på pianot och härmade Helen Mogen. Och han föreslog ett nytt efternamn till henne. Galan. Hoagy Carmichaels senaste hitlåt hette Judy och därifrån får man hennes nya förnamn. Den lilla flickan med den stora rösten blir Judy Garland. MGM skrev kontrakt med Judy när hon var 12. Arthur Freed, Myers närmaste man på den tiden, berättar att fru Gumm var den sämsta pianist som han någonsin hört. Smile at me, I heard a melody, it haunted me from the start, something inside of me started a symphony, zing went the strings of my heart. Jo, det var en på miljonen, därför att det kommer aldrig mer att finnas en filmstad likt Hollywood som skapade henne, utnyttjade henne och missbrukade henne. Inte heller kommer det att finnas en biopublik som den som älskade henne, grät med henne, firade hennes triumf och visste att hon aldrig kunde göra fel. Judy var flickan på vår egen gata, grannens lilla tös som hade lyckats i livet. Hon kunde dansa, hon kunde sjunga, hon kunde spela teater, hon kunde vara rolig. Det lät ungefär som om hon komponerade sina sånger när hon sjöng dem. By me, Mr. Shane. I tried to explain.
Bonnie, Mr. Jane. Please tell me that you understand. I could say, you're the top, you're the apex, you're the zenith, you're colossal, you're terrific, you're deal lovely. I could say, or Tiamo, ich liebe dich. But whatever I say, it all means the same. So with your kind permission, I will go on with my song. For now I know that you won't get me wrong. Buy me a Mr. Shane, please let me explain. Buy me a Mr. Shane, is that your brand? It means you're the grandest. Buy me a Mr. Shane, again I'll explain. It means you're the fairest in the land. Red, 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 say mini, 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 tippity, bye, don't get. Say wunderbar. Say anything as we're telling you are my lucky star. It don't mean a thing if you ain't got that swing. So let the rabbits ring and stand right up and sing. Bye. Har ni upplevt det hemska själv någon gång? När värdinnan plötsligt ber om en sång. Och du kan inte med och säga nej och du muttrar lite surt, ja okej då. Och stämningen blir dystert stum i hela hennes vardagsrum. Och alla viskar på en gång, shh, ungjäveln tänker sjunga. Ja, här står jag då med min förtret, snärjd av min egen artighet. Jag ska sjunga för er en liten sång. Den är mycket gammal och jävligt lång. I'm nobody's baby, and I got to know the reason why. Last week I was strolling down the street and I met a boy and I said, hey, maybe I was meant for you. But he only tipped his hat, choked his hat, and kept on walking down the avenue. Nobody wants me. I'm mighty blue somehow. Won't someone hear my plea and take a little chance with me? Because I'm nobody's baby now. När Judy var 47 år gammal, efter över 40 år i branschen, slutar karusellen. Spriten och tabletterna har tagit ut sin rätt. Hon sänkte garden. Thank you.
Then that's got chili. Then that's not to lose. So the Bible says, and it still is new. My mommy, papa me, but God bless the shore that's got his own, that's got his own. Billie Holidays mamma och pappa var bara barnungar när hon föddes. Han var 15 år och hon var 13. När Billie var 10 år gammal så blev hon våldtagen av en vit man. Skulden blir hennes och skickas till uppfostringsanstalt. Den nunnorna första natten låser in henne tillsammans med en död flicka för att lära henne att veta hut. Man måste ha lite ömhet och kärlek i livet innan man orkar höra någon jävla moralpredikan. Race relations kill. A cries of rage is such. You can help yourself. Don't you take too much. My mama Papa me. But God bless the shore that's got his own, that's got his own. Billies förebilder var Bessie Smith och Louis Armstrong. Jag vill ha Bessies inlevelse och Louis stil och Lester Sachs. Det känns inte som jag fångar. Det som kommer ut är vad jag känner. I was his only one, and now I'm the sad and lonely one. Lonely was I gay till today. Now he's gone, and with him I blue. Oh, lady, lady, day. Hon var stolt, men för och känslig. För att orka med den bistra verkligheten som hon tvungen att röka sig så hög för att våga visa det som hon verkligen kände. All of me, why not take all of me? Can't you see I'm no good without you? Take my lips, I wanna lose them. Take my arms, I never use them. Your goodbye left me with eyes that cry. How can I go on there without you? You took the part that once was mine. So why not take all of me? You're me to me. Why must you be me to me? Gianni, it seems to me that you love to see me cry. I don't know why I stay home each night when you say your phone. 'Cause I'm left all alone singing the blues of crying. You treat me coolly each day. Always show me when somebody is near. Dear, it must be great fun to be mean to me. You should, for can't you see
what you mean to me. North Pole I've shot it, but conquered started with you. I've been consulted by Franklin D, even gave a lad me to tea. But now I'm broken hearted, conquered started with you. A fine romance, my good fellow. You take romance, I'll take yellow. You're colder than the seas in the Arctic Ocean. At least they flip their fins to express emotion. A fine romance with no quiet. With no insults and all morals, I never marked the crease in your blue such pants. I never get that chance. This is a fine romance. Someday he'll come along, the man I love, and he'll be big and strong, the man I love. And when he comes my way, I'll do my best to make it. Look at me and smile, I'll understand. And in a little while, he'll touch my hand. And though it seems absurd, I know we both won't say a word. I will meet him Sunday, maybe Monday, maybe not. Still, I'm sure to meet him one day, maybe Tuesday. Be my good news day. He'll build a little home just meant for two, from which I'll never roam. Would you? And so all else above, I'm waiting for the man I love.
Ska vi låta Billy vila i frid? Låt oss glömma häktningarna, fängelserna, heroinet, missbruket, rashetsen, smärtan. Glöm hur hon såg ut när hon låg på sitt yttersta. Den vackra kroppen sjuk, utsvulten, skrumpnad till ingenting. Glöm den sista förnedringen när narkotikapolisen vid hennes dödsbädd tar hennes fingeravtryck för att sätta dit henne sista gång. Men det kanske är som Judy Garland sa. Billy är inte död. Stora artister dör egentligen aldrig. Down by the raindrops, way to the rain stops. Lose all your blues, live in that life. Now road is lonely, if you were lonely. Smile through your tears, live in that life. Live for tomorrow, happy today. Smile all the sorrows away. Start now each year, the skies will clear. Lose all your blues, live in that life. No regrets, although our love affair's gone astray. No regrets, I know, darling, you're far away. Our happy romance ended suddenly. Still in my heart, you always be forevermore. No regrets, although somebody new looks good to you. No regrets, no matter, darling, what you say or do. I know our love will linger when the other love forgets. So I say goodbye with no regret. Mes chagrins, mes plaisirs, je n'ai plus besoin de balayer les amours avec leur trémolo, balayer pour toujours. Je repars à zéro. Non. Car mes choix au jour.
Edith Piaf sjöng om sitt eget stormiga liv. Hon sjöng lovsånger om kärlek, sex och vänskap. Men också om förtvivlan när man skiljs, svartsjuka, ensamhet. Allt kom inifrån henne själv. En sång är en berättelse, sa hon. Det är berättelsen om mig och publiken måste tro på den. Sången måste komma som ett skrik från mitt hjärta. Det är mitt liv det handlar om. Jag kan vara lycklig, men inte för någon längre tid. Mitt utseende är emot mig. Se på min kropp. Ni får inte vänta er för mycket av den. Den har fått göra sin tjänst, men jag säljer den fortfarande billigt. Orden i en sång måste vara enkla. Min publik ska inte behöva tänka. De ska uppleva sången med hela kroppen. Och så måste det finnas poesi. Sånt som får dem att drömma. Le ciel bleu sur nos pas est crâlé et la terre provient et fondre comme un port si tu m'aimes j'en m'amour du monde entier. Tant que l'amour inondera mes matins, que mon cœur frémira sous ta main, comme emporte le grand problème. Det är 1950. Judy Garland har just avslutat sin sista musical för MGM. Efter 28 filmer får Judy sparken. Filmbolag kallar henne nu otillräknelig. Samma bolag som uppmuntrat Judy att leva på piller sedan 12-årsåldern. Det är 1950 och Billie Holiday tjänar fortfarande mycket pengar. Men heroinet slukar allt och hennes ensamhet blir större och större. Det är 1950 i Port Arthur i Texas och Janis Joplin har just fyllt 7. Det är 1950. Edith Piaf är en sensation på bägge sidor om Atlanten. Hon håller på att upptäcka att morfin kan få henne att glömma sin döda älskare och den fruktansvärda bilolycka hon varit med om. La, la, la. Och nu, mina damer och herrar, nu ska du få något riktigt, riktigt smaskigt. Nej. Jag luras inte. Artisten uppträder själv framför sig. Inga skitsnitt, ingen sågspår, ingen skit. Kom hit, mina lorder, se akrobatens dotter som faktiskt föddes på gatan. La, la, la. Se den blinda babyn botad genom ett under. Se den lilla gatusångerskan bli rik och berömd. Räkna hennes förhållande, räkna hennes skyddslingar. Gråt när hennes livsstora kärlek dör i en flygolycka. La, la, la. Vittnen vid tre, bilolyckor, titta på spana ärren, smärtan som gör en till morfinist. Hurra för henne, de blir den högst betalda stjärnan i Europa. Håll andan! När hon faller ihop på scen.
Kolla in kändisarna, de hade 40 000 sörjande på hennes begravning. Här, mina lorder, här har ni er, Edith Piaf. Maestro. Ni vet jag gillar skarpt riner av riner i mitt sin. Ni skulle säkert förstå mig om ni vill se på gubben min. Jag var på väg till landet för att strosa häromdagen. För jag gillar ju historia, ja, och krogar bortom stan. Jag stötte på en kyrka som i ruiner låg. Den var ett gammalt minne från igår. En herre säger, vad är det jag säger, sekta herr. Jag ska berätta lite grann om jag får. Det är en gammal ruin som Kroll levde rullar med. Förr i tiden, ja då, tapplivet. Inte undra på att klostret blev rivet. Historikerna sjunger vitt och brett om det. Men jag ska tala om för er att jag var med om det. För utanför Kroels krog, sent i lördagskväll, var jag fäller in som Kroel levde rullar med. Ja då, jag visa honom alla ruinerna. Han var väl lite trött när han log mig iväg. En sån där som han kan man kalla en prövning i livet. Den här prövningen har jag väl fått för att kvävas, va? Nu ska ni få höra. Min kille skickar mig den här, så skriver han brev till mig, så skriver han så här. Kära Sok, jag skickar dig denna nätta lilla skogsstola. Ja, jag tycker mer att det ser ut som en slämmig ål, eller hur?
Ja, det är tacken man får när man har sitt ihop med en pälshandlare. Ja, ja. Fluffa upp den tjejen. Gör det bästa möjliga av situationen nu. Betalningen fick du runt halsen den här gången. Och så lite musik, maestro. Åh, jösses. Oj, jösses, vad jag mår dåligt. Hopps. Det blir så här dåligt har jag aldrig mått. Har ni mått så här dåligt? Jaha. Då vet jag vad som fattas. En liten racka bajsar, eller hur? Det är nämligen så här att jag har en röst här inne. Ja, där någonstans. Som säger så här: kära Soki, nu är det väl ändå dags för en liten, liten rackabajsare. Och nu tar jag min rackabajsare. Jag har den instoppad här inne. Ett ögonblick bara. Den är borta. Har du tagit den? Andas. En gång till. Fy! Det är tacken man får när man ligger i det höga gräset med en sån där. Ja, jag ska tala om för er att jag är nog den mest olyckliga kvinnan i hela världen. Ja, just jag. Soki Hardcastle. Ja, det spelar ju ingen roll vad jag har med mig när jag går hemifrån. Jag kommer alltid hem utan det. Och vet ni varför det är så? Jo. Ja, men spela då! Jajeng! Gammal ris och kraul lever rolla med. En av ruinerna kraul lever rolla med. Förr i tiden, ja då var det fatt på livet. Inte undra på att klostret det blev rivet. Historikerna fånger vitt och brett om det. Men jag ska tala om för er att jag var med om det. För utanför krauls grop sent i lördagskväll var jag själv en rin som Crowell led rulla med. Ja, utanför Crowells grop sent i lördagskväll var jag själv en rin som Crowell levde rullan i. Mary Lloyd. Mary Lloyd roade viktorianerna. Hon underhöll edvardianerna. Hon var fortfarande verksam i slutet av första världskriget. Mary Lloyd dog när hon var 52 år gammal efter 3 hopplösa äktenskap. Hon föll ihop på scen i Edmonton när hon stod och sjöng "Jag är själv en ruin som Cromwell levde rulla med". Mary Lloyd var oerhört älskad av alla. Hon brukar säga så här: varje föreställning som Mary Lloyd ger är önskad av hennes brittiska publik. Mary Lloyd startade en 1900-tals tradition som innebär att publiken identifierar sig med sin favoritsångare och sångaren med sin mest populära sång. I walk alone because, to tell you the truth, I'll be lonely. I don't mind being lonely when my heart tells me you are lonely. Jane Froman, varm och innerlig och soldaternas älskling,
Hon hade uppträtt länge inom varietén, men det var när hon turnerade i Europa och i Stilla havsområdena under andra världskriget som hon blev en levande legend. Ända till 1943 när hon skadade sitt ben så svårt i en flygolycka att hon aldrig mer kunde gå utan hjälp. Men detta hindrade henne inte från att fortsätta sjunga. Man gjorde en film om henne, Min sång i mitt hjärta. Jane Froman spelades av Susan Hayward, skådespelerskan med de snyggaste axlarna i Hollywood. I saw you last night and got that old feeling. When you came inside, I got that old feeling. The moment you danced by, I felt a thrill. And when you caught my eye, my heart stood still. Once again, I seem to feel that old journey and the spark of love was still burning. There'll be no new romance for me. It's foolish to start. For that old feeling is still in my heart. Embrace me, my sweet, embraceable you. Embrace me, my irreplaceable you. Just one look at you and my heart grows tipsy in me. You and you alone bring out in me. I love all the many songs about you. Above all, I want my arms around you. Don't be a naughty baby. Come, come to mama, dear. My sweet embrace, Froman dog 1980. Hon var 73 år gammal och en sån där människa som bara inte let sig förstöras. Men så gav ju kriget också kvinnan en roll och en mening. Och det smittade av sig på underhållningsbranschen. Se bara på Vera Lynn, Marlene Dietrich. Det enda som kunde hejda deras framfart, det var väl olyckshändelser. Filmen med En sång i mitt hjärta gjordes 1952 och slog kassarekord i hela världen. Och någonting annat hände också 1952. Judy Garland slog alla
alla rekord med sin show på Palace Theatre i New York med två föreställningar om dagen, 19 veckor i sträck. Rockabye, your baby, with a Dixie melody. When you croon, croon a tune from the heart of Dixie. Just hang my cradle, mammy mine, right on the Mason-Dixie line, and swing it from Virginia to Tennessee. Well, all that's love that's Virginia. Weep no more, my lady, sing that song again for me. Sing old Black Joe, just as though you had me on your knee. A million baby kisses I'll deliver if you will only play that Snowy River. Rockabye, oh rockabye, baby, with a Dixie melody. Swan, Swan, I'm going back to Swan. Mommy, Mommy, I love the old folks at home. I love ya, Swanee. I love you, I love you, my dear old Swanee. I'd give the world if I could only be sitting on my mommy's knee. I love the old folks, I love the young folks. Oh, my honey, love, they all love me, and I love them. Mommy, Mommy, my dear old Mommy, your one child will wonder no more. When I got to that Swanee Winchester, Virginia, sjöng låten Walking After Midnight i talangjaktprogram. Hon vann tävlingen, spelade in låten och hamnade på toppen av hitlistan. Sweet dreams of you every night I go. A restless wind, a restless wind that yawns to wander, and I was born the next of kin to the wayward wind. Patsy's långa rad av hitlåtar ledde till att hon som första kvinna valdes in i det berömda Country Music Hall of Fame. Men så kom tragedin som skulle skaka alla hennes fans i hela världen. Patsy var på väg hem till Nashville ifrån en konsert i Kansas City. Planet störtade och det fanns inga överlevande. Turnerandet är skuld till mycket, ensamhet i trista hotellrum, skilsmässor. Men som i Patsys fall, i Buddy Hollys, Otis Redding, Lynyrd Skynyrd,
Ricky Nelson, så är det det här att man måste färdas fort fram emellan de olika konserterna som leder till tragedin. Klein omkom 1963. Hon blev 31 år gammal. I'm crazy for trying, and I'm crazy for crying, and I'm crazy for loving. And his rubber rash, and what he's got, I'm ready to take. He's worth a fancy fortune, but it's not in cash. I'm gonna file my claim. I got the fever, ooh, the fever, but not for gold in the ground. I want the title to something vital that I can put my fences around. Cash and have a hustle with a picking pan to dig for gold, that isn't her game. I find a man who's found it, then I got that man. Who's gonna help me file my claim? I'm gonna file my claim. Ooh, looking for nuggets. Mush. Hey. Marilyn Monroe var nog den mest underskattade och mest exploaterade stjärnan inom showbusiness. Marilyn kunde dansa, hon kunde spela teater, hon kunde sjunga. Hon hade ett underbart sinne för komedi. Men hon tvingades alltid att förbli pinuppan, flickan som skulle få hela Alaska att tina. Jag vill börja syssla med någonting annat. Jag vill utnyttja min talang. Det finns de som har talang. De finns. Jag vill spela riktiga dramatiska roller. Marilyn fick färdas en lång väg ifrån sin hemska barndom för att bli en av de mest berömda kvinnorna på 1900-talet.
Men när tre äktenskap misslyckats och man har haft två missfall, blivit uppäten levande av medierna, utsatts för skeptikernas hån, ja, då känns det ibland som om färden bara bestod av smärta. ABCD Who's gonna find me on the line? There ain't a man, not a single man. There ain't a man alive with hidden traits, no, for what it takes to stay in the game. So have your fun and spend it before you get too home. Who's gonna help file my claim? Who's gonna help? Marilyn skulle ha fyllt 60 år i år, men hon dog i slutet av 1962. 1963 dog Patsy Cline och även Edith Piaf. Och 1963 dog också Dinah Washington. Någon frågade Sophie Tucker på hennes 80:e födelsedag vad som var hemligheten med ett långt och lyckligt liv inom showbusiness. Vet ni vad hon svarar? Fortsätt andas! What? A difference. A difference. 24 little hours from the sun and the flowers. Well, I used to be red. All my yesterday were blue day. Now I'm a part of you day. All my lonely nights are through day. Since you said you were mine, what a difference a day makes. Yes, a rainbow. Find romance on your menu. What a difference a day makes. And that difference is you. What a difference a day makes. 24 little hours from the sun and the flowers. Where they used to be rain. Always heaven when you find romance on your menu. What a difference a day makes. I promise you. Dinah Washington, född i Tuscaloosa, Alabama. Hon växte upp i södra Chicago. Hon sjöng och spelade piano i sin mors kyrka. När Dinah gick med i Sally Martins sånggrupp så sa Sally att visst kunde Dinah sjunga, men så fick hon plötsligt syn på någon kar. Och då försvann hon ut ur kyrkan innan prästen hunnit prisa Herren. Hon hade en hetsig läggning, var ytterst utåtriktad, var ständigt på svältkur och besatt av sitt utseende. Allt som allt så hade den stora Miss D 8 äkta män. Som ersättare för Billie Holiday så kom hon att sjunga med Lionel Hampton under större delen av 40-talet. Hon hade en rad av hitlåtar på 50-talet. Men det var när hon och Quincy Jones blev partners som det resulterade i några verkligt stora framträdanden. Can't be loved because I feel so well. No such, no sorrows, no sighs. Oh, this can't be loved because I get no disease spells. My head is not in the sky. My heart does not stand still, just heat beat. This is too sweet to be loved. This can't be loved because I feel so well. But still I love to look in your eyes. I met so many who had fascinating ways, a fascinating gaze in their eyes. Someone took me up to the skies.
their attempts at love were all imitations of my old play. Now I can't even think of his name, but I'll never be the same until I discover what became of my old flame. That's why I'm drinking again, thinking of when you love me. Yes, I'm having a few wishing that you were here. For strangers, yes, I'm being a fool, hoping that you appear. Sure, I can borrow a smoke, even tell some joke or a joke, but who's gonna laugh? Who's got the nerve to laugh at my broken heart? That's why it's better drinking. Thinking of when you left me. Can't you see I'm trying to make it on hold? Well, there ain't got nothing but me. My stuff, 'cause nobody wants you when you're old and gray. Yes, there'll be some changes made today. You gotta win a little, lose a little. Yes, you even get up, lose a little. Yes, there'll be some changes made today. This can't be love because I feel so well. And when I fall in love, it usually feels like hell. Yes, there'll be some changes made. Changes made today. Diana Washington dog 1963 efter att ha blandat sprit ihop med amfetamintabletter. Hon blev bara 39 år gammal. Genom att dö ung så följde hon i fotspåren på sina bägge idoler Bessie Smith och Billie Holiday. We'll be right back.
Jag vill inte sjunga några sånger med något, stort politiskt patos. Jag var inte ens en brud som sjöng. Jag var knarklangare, jag var utvikningsbrud. Jag var en brud på gatan som ville ha någonting att äta och någon kille att ligga med. Det kan bli att jag sjöng för någon öl någon gång. Jag ville aldrig bli sångerska. Sen var det någon som slängde in mig det här rockbandet. Och sen ville jag inte göra någonting annat. Det var skönare än det var någon man. Om ni förstår vad jag menar. Kanske det som är fel. Om man vill ha lite action i livet och man inte får det, vet du vad man måste göra då? You have to try, honey, me. Just a little bit tall, so I can love, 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 love you. I tell myself I'm gonna try. Just a little bit hard, so I would lose, lose, lose you to nobody else. Well, I've been away for such a long, long time, and I ain't gonna lose my chance now, babe. I ain't gonna lose my chance to make you mine, oh mine. I'm gonna try. Just a little bit hard, so I can give, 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 give you every bit of my soul. I'm gonna try just a little bit harder, so I will lose, lose, lose you and have no control. Well, I don't care how long it's gonna take, 'cause if it's a dream, I don't want no pain. If it's a dream, I don't want no pain. If it's a dream, I want nobody to wake me. I'm gonna try just a little bit harder. Come on, move on, push on, try. Hör, den svarta mannens blues bygger på vad han inte har. Jag är låg för att jag har inte det här. Jag är låg för att jag har inte min älskling. Jag är låg för att jag har inte 25 cent eller vinare. Jag satt i en bar. Jag hade bara frågat om en slags uppförsbacke som en dag skulle bli mindre brant. Vad hela mitt jävla liv det handlar om. Du kommer aldrig nå den jävla moroten. Och det är vad Cosmic Blues handlar om. Därför att du kommer aldrig nå den. Det är inte av att inget ha som man blir låg. Det är viljan att ha något. Det är inte vad som inte finns. Det är vad man önskar skulle finnas som skapar olyckan. Hålet, tomrummen! Jag tror jag tänker för mycket. Det är därför jag dricker. Try! Skaffade Janis Joplin en gravsten till Bessie Smiths grav. 1969 spelade hon in Little Girl Blue som en hyllning till Judy Garland som just hade dött i London. Judy, liksom Piaf, vägde knappt 30 kilo när hon dog. De sjöng båda på estraden in i det sista. Little white figures, they're opening their mouths like fish. Couldn't sleep, couldn't rest, couldn't think. Non, rien du rien, non, je ne regrette rien.
can't go on. Everything I had is gone. Stormy weather, can't get my poor self together. 'Cause it's all in a game, and the way you play it, and you gotta play the game, you know. Don't tell me sin is rampant and rife. Seek out that man who danced with his wife in Chicago, Chicago. Count your fingers, honey, what else is there to do? And I know how you feel, I know you feel that you're through. Oh, sit there and count, count, count your little fingers, my unhappy, my unlucky, my little girl blue. Falling, honey, feel them falling all around you. Oh, don't you know it's time? But it's time somebody told you that all you're ever gonna have to count or gonna wanna lean on, gonna feel, feel just like those raindrops do when they are falling, honey, all around you. What else is there to do? And I know how you feel, I know you feel that you're through. Oh, sit there and count, count, count your little fingers, my unhappy, my unlucky, my little girl blue. I know you are unhappy, baby. I know, honey. I know just how you are.